välkomna till min video. Jag heter Oliver Hantoft, jag är 8 år. Jag har spelat Sollentuna och jag tänkte att vi skulle göra lite skott och dribblingar. Nu kör vi! Hej, jag glömde att säga, lämna gärna en like och prenumerera. Sprid mig. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. Tacka på morgonen, rakt in i morgonen. För vi är Sverige, för vi är bäst. Tänk hur bra vänken, hur ska vi vinna? För vi är Sverige, för vi är bäst. Tacka på morgonen. Hej, tack för att ni kollade videon. Likea gärna, prenumerera, sprid mig. Vi ses i nästa video. Shout out!